Igår så spelade jag in lite content då när jag satt och plugga till en tenta i kursen systemkonstruktion och metodik. Och jag satt uppe till nästan 3, vilket är lite länge egentligen. Men jag kände att jag behövde liksom bara brute force lite så att jag kom in i kursen och kom igång med pluggandet. Och det gick ändå ganska bra. Och jag tänkte i samband med den här videon dela med mig av mina 3 bästa pluggtips. För jag har ju då pluggat till civilingenjör i teknisk fysik och elektroteknik i snart 4 år. Jag går 4:e årskursen. Så jag har under de här åren ändå lärt mig en del kring hur man på bästa sätt pluggar och tar till sig information snabbt. Mitt första pluggtips, det är var målinriktad och envis. Det är så många gånger under min utbildning som jag bara velat kasta datorn i marken och ställa mig och hoppa på den. Det har liksom varit så nära väldigt många gånger. Men det jag har lärt mig är att om man då tar en paus och sen lite senare går tillbaka till samma problem, fundera lite, fråga någon om hjälp, kanske försöker angripa problemet från en annan infallsvinkel, vad vet jag, så löser sig det mesta i slutändan. Okej. All right, tips nummer 2. Mitt andra tips är att man ska ta de genvägar som finns och hela tiden vara lite street smart. Jag säger inte att man ska fuska, men exempelvis om man har en uppgift där man liksom kan få godkänt eller icke godkänt. Det finns liksom ingen högre betygsskala. Då ska man ju lägga sig på sämsta möjliga godkända nivå. För man får inte ut någonting av att överprestera. Mitt tredje och sista tips. Använd de inlärningsmetoder som funkar bäst för dig. I början av min utbildning så gick jag på typ så alla föreläsningar utan att fatta någonting. Och sen liksom efter några år så insåg jag det att okej, jag har inte särskilt bra auditativ förmåga och tar inte jättelätt till mig den information jag får på föreläsningar. Så jag har ju insett att det är liksom ingen vits för mig att sitta där och bara liksom slösa tid. Då finns det så många andra bättre sätt för mig att lära mig. Så mitt tips är att liksom gå inte på allt som är i schemat bara för det är det man ska göra, utan satsa på vad som funkar för just det.